alla fina och varmt välkomna tillbaka till ännu en ny video. I den här videon så kommer jag prata om väldigt personliga grejer, nämligen hur det var att vara hästtjej på min tid på högstadiet. Och i den här videon så kommer ni att få se grymma gruppen Sketchmakers som är med i sketcherna, så det här ska bli skitkul, så jag tycker att vi kör igång. Ja, men jag håller ju på med hästar och det har jag gjort i hela mitt liv. Och när jag gick på både mellanstadiet och högstadiet så fick jag ta emot väldigt mycket kommentarer om just min hästsport. Och jag tror faktiskt att hästsporten är väldigt utsatt för just sådana kommentarer, oavsett om du rider som tjej, kille eller hen. Ja, men hur många gånger har man inte hört att ridning inte räknas som en sport? Seriöst. Så Joanna, vad sa du att du gjorde på fritiden då? Nej, men jag håller på med hästar och rider och tränar hästar och sådär. Tränar? Men vadå, det är väl hästen som tränar, inte du som tränar. Jag menar, du sitter bara på hästen. Och det är hästen som springer runt. Fotboll, det är riktig sport. Ja, där rör man på sig, men att sitta på en häst och göra ingenting, det är väl... Ja, den är ju väldigt vanlig. Jag menar, att rida var ingenting som ansågs vara jobbigt och det var definitivt inte en sport. Nej, för det är ju inte jobbigt att träna hästar, vilket vi som rider vet att det är. Men den här kommentaren, den var ännu vanligare faktiskt. Johanna, vad ska du göra heller? Nej, jag ska vara med hästarna och pyssla om dem och så. Hästan börjar är skitgrått. Ska vi gå och käka hästan börjar nu? Och så rinner de hela bunden. Jag vet inte, det är faktiskt precis det jag ska göra. Jag ska gå och köpa så otroligt mycket hästkött och så ska jag bara mala ner det så här i hela käften och bara att det rinner så här. Men vad ska ni göra, Helena? Ska ni vara med era flickvänner? Nej men gud, förlåt oss, jag glömde att ni har ju inga flickvänner, så ni ska väl sitta hemma och game och som vanligt. Ja, men det där var min vardag i högstadiet. Själv så var man vegetarian då, men ja. Ja, men ni kanske tycker att jag ser lite okänslig ut, men snälla, det där var den mest töntiga kommentaren man någonsin kunde få. Visst, jag som tonårstjej, ganska ung, kunde bli ledsen de första gångerna, men sen lärde man sig ganska snabbt att det var ju precis det de ville, så då fick man liksom vända lite på det. Nej, men att få sådana där kommentarer flera gånger i veckan, alltså i flera år, det blev lite tröttsamt, så till slut så fick det vara bra bara. Och nu kanske ni tycker att killarna framstår som väldigt grabbiga, men det var faktiskt så att under min högstadietid så var det faktiskt ett killgäng som gjorde så här. Och jag vet att inte alla killar är så här, absolut inte, och speciellt nu när jag är vuxen. Jag blir aldrig liksom retad för min hästsport idag. Det var ju liksom under mellanstadiet och högstadiet som det här hände liksom. Men ni kanske undrar, okej, men Johanna, hur var tjejerna på den här tiden då för mig? Och tjejerna, de var lite mer så här. Hej Johanna, det är du som rider, eller hur? Ja, jag har hästar, det stämmer. Jag har alltid tänkt att du och jag, vi borde bli vänner. Okej, du har typ aldrig pratat med mig på ett år, men... Kan vi inte gå hem till dig nu och rida? Så jag fattar inte att man i den åldern verkligen var så här, bara, åh, jag blir kompis med Johanna för hon har hästar. Hur tänkte folk? För det var verkligen så. Åh gud, alltså jag kommer ihåg en grej och det här är så himla pinsamt. Jag tror att jag gick i, under lågstadiet eller mellanstadiet, var någonstans däremellan, så var det så att det var en tjej som kom fram till mig och bara, åh Johanna, kan inte jag få följa med dig hem? Och den här tjejen och jag, vi hade liksom aldrig pratat, utan hon ville ju bara komma till mig för att rida, det var ju ganska uppenbart. Men i alla fall, hon följde med mig hem och sådär och hon tjatade hela tiden, bara, åh, kan vi inte rida, kan vi inte rida? Och jag gjorde verkligen allt annat med henne. Jag kommer ihåg att såhär, vi mockade hagar, vi borstade hästar, vi sopade i stallgången, ni vet, bara sådana stallsysslor. Sen dess så frågade hon aldrig om hon fick följa med mig hem mer. Jag förstår liksom inte varför man vill utnyttja varandras saker. Jag tycker att det är väldigt märkligt. Men jag tror verkligen att folk som håller på med hästar verkligen kan relatera till det här. Och även andra sporter och andra grejer. Att man verkligen blir utnyttjad för om man har någonting. Och bara för att någon har en häst så är det inte självklart att man bara får komma hem till den personen för att rida. Det är ju helt sjukt. Nej, men sen så har vi ju den här delen med folk som tycker att det är lite sexigt med ridning. Och jag har ju själv varit på väldigt många dejter där det liksom har typ sett ut lite så här. Så, Johanna, vad jobbar du med? Jo, jag jobbar med hästar. Rider och tränar hästar och så. Du rider mycket alltså? Ja, det ingår ju i jobbet, men det är också mycket stalljobb och så. Ja, jag förstår.
Alltså snälla, jag vet inte hur många sms jag har fått eller hur många personer man har varit på dejt med som har tyckt att ridning är så sexigt. Och bara, jag blir bara såhär, snälla, det är en sport. Det har ingenting med sexighet att göra. Sen kan man ju tycka att ridning är väldigt imponerande, men det har ju ingenting med sexighet att göra. Det är liksom levande djur som man får en fantastisk kontakt med som verkligen kan bli ens bästa vän. Nej, så under min högstadietid då så ansåg ridning vara väldigt konstigt. Det var ingen sport. Men det var lite sexigt, eller så var det grovt töntigt. Alltså, du vet att hon rider, alltså. Det är så jävla töntigt, alltså. Vet du hur mycket tid hon lägger i stallet? Det är så sjukt onödigt. Alltså, jag vet, alltså. Bara gubbar runt i stallet, bara, titta på mig, jag kan styra ett stinkande djur. Ja, exakt sådär, exakt sådär. Exakt sådär. Ja, jag vet. Stelt. Shit. Det är en intressant inredning de har här, alltså. Ja, det där är så irriterande. Folk som uttalar sig om hästsporten, ridningen, stalljobbet fast man inte har någon aning om vad det innebär. Nej, jag säger som Stenmarka, det går inte att förklara för de som inte begriper. Och tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Det vore jättekul att höra om ni kände igen någonting. Även om man inte håller på med hästar så kanske man kan känna igen det här att folk bara vill vara med en för att man har en viss grej. Men tack också jättemycket till Sketchmakers som var så supergulliga och roliga killar. Glöm inte kolla in deras kanal för de gör jättemycket sketcher. Tack för att ni ställde upp och spelade det här grabbiga gänget. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon och här ser ni fantastiska Sketchmakers! Glöm inte att gå in och kolla på deras kanal för där ligger en sketch som jag är med i. Vad säger ni grabbar? Är ni taggade? Ja! Vi ser ju vad vackra de är, så gå in och kika på den så ses vi. Tja då! Jag vet inte hur ska man gå från det här till det så här börjar.